Hej, jag heter Edvin Ryding och jag spelar Wilhelm i Young Royals. Hej, hej, jag heter Omar Rudberg och jag spelar Simon. Och nu ska jag och Omar ha ett deep talk. Okej. Omar, varför är Young Royals en unik serie, tycker du? Jag tycker att Young Royals är en unik serie eftersom att för det första så är det första gången jag läser och ser en serie slash film där man ser och följer en prins från ett kungahus slash kungafamilj börja på ett internat och liksom börja resan till att hitta sig själv och liksom på vägen så blir han då kär i en kille liksom som är från arbetarklass, en helt vanlig familj och tar sig igenom alla de här tasksen och han liksom möter alla ansvar samtidigt som han försöker hitta sig själv typ. Det är liksom en hel cirkus runt den här prinsen liksom. Och det händer så mycket grejer runt honom och i hans liv och som påverkar både familjen, hans familj och hans vänner och då kärlek. Och bara det tycker jag är väldigt unikt. Det har inte jag sett innan. Stället är ju väldigt fint och det är väldigt privilegierade ungdomar. Liksom. Privilegierat. Det är en fin skola, det är ett slott. Men man fokuserar inte på det, utan man fokuserar på det råa och det riktiga och det verkliga liksom, som är som alla kan relatera till. Så jag tycker att det är väldigt unikt för en serie. Edvin, ja. Nämn något som du lärde dig för första gången under inspelningen. Jag lärde mig att att använda min intuition på ett nytt sätt och mer egentligen. Men som att använda det som ett skådespelare liksom verktyg att kunna liksom att ta in vad mina medspelare säger och gör liksom, och hur jag kan använda det för att liksom ta sig in vidare och liksom, om det handlar om att improvisera eller vad du nu gör liksom. Jag har liksom lärt mig hur jag ska använda det till min fördel. Ja. Jag tar nästa fråga då. Vilken karaktär kan du relatera till mest? Det är nog Simon. Är det? Ja. Varför då? Hans mamma är liksom från Latinamerika. De pratar spanska. Han gillar att sjunga. Han har svårt med vänner överlag. Ja, det finns ju väldigt mycket. Egentligen. Förutom att han inte dansar och att han har bra betyg. Väldigt bra betyg. Där är vi inte så lika. Där är vi inte lika, okej. Okay. Ja, men förutom det så ändå. På vilka sätt kan du relatera till Wilhelm? Ja, men på ganska många sätt, tror jag. Alltså, i liksom min skapande process av Wilhelm så har jag hämtat ganska mycket inspiration från liksom min omgivning och mig själv och liksom och det liksom speglar sig i sättet han beter sig på, sättet han hanterar liksom situationer och liksom impulser och sånt där. Wilhelms upplevelser av ångest kan jag relatera ganska mycket till. Men också bara att så här, att vara liksom vilsen som ungdom. Det tror att många känner igen sig. 100%. Och det känns som att folk kanske kan relatera till det. Oavsett ålder. För alla har varit där. Och det tänker jag är ganska fint liksom, att folk är liksom folk har det gemensamt liksom. Verkligen. Tror du att sättet vi ser på sexualitet har förändrats? Det tycker jag att det har. Alltså, det var inte jättelänge sedan som liksom homosexuella par tilläts gifta sig. I många delar av världen, i många länder är det fortfarande inte tillåtet. Jag tänker att många samhällen rör sig liksom åt rätt håll. Alltså det vi försöker göra är ju att så här, vi sätter liksom ingen etikett på Wilhelms sexualitet. Och det tycker jag är bra för att det är liksom, det skildrar hur det, att det får vara så också liksom. Man behöver inte, du ska inte behöva komma ut liksom. Nej, exakt. Det kan få vara lite flytande, lite fluid liksom. Det är ju, vi har ju kommit en bit i liksom det. Ja. Och jag tänker att så här,
finns också ett ansvar liksom, med en så stor plattform som Netflix liksom. Att det här känns också som någonting vi kan stå för. Mm. Den här skildringen av sexualitet. Varför tror du att Simon är så avslappnad kring sin sexualitet? Jag tror att för det första så är... Jag tror att han är... Eftersom att han är väldigt nära sin syster och sin mamma. Och de tre är ju väldigt tajta. Sen så har han ju sina barndomsvänner där. Som han har varit vän med sen dag ett liksom. Så känns det liksom som att han ändå har haft det stödet typ. Sen första början. Och jag tror kanske inte att familjen eller kompisen har gjort en sån stor grej av det. När han kom ut, om han kom ut, det vet vi ju inte. Mm. Sen så är han också väldigt... Alltså, han är verkligen I don't give a fuck-typen, liksom. Men han tar ju ingen skit. Liksom. Han tar ingen skit från någon och han bryr sig inte om vad som är inne. Eller vad som är coolt, eller liksom dyra plagg, eller liksom... Han bryr sig inte om någonting. Mm. Så jag tror inte han heller bryr sig om vad folk egentligen skulle tycka om han är gay eller inte. Nej. Så jag tror att där ligger också, han har en väldigt stark karaktär när det kommer till liksom till det. Mm. Så jag tror att han typ nästan är född så, att han bara såhär, jag bryr mig inte. I don't care what anybody says. I don't care. Typ. Ja. Ja, det är typ det. Ja, men nice. Mm. Och vad tyckte du om kyss-scenerna? Sjukt bra kyss-scen. nej, men alltså att göra dem har känts väldigt så här bekvämt. Jag tror att det också har känt. Mm. För att så här, vi har jobbat med vår intimitetskoordinator som har varit fantastisk. Mm. Och alla i teamet har varit grymma på att så här, få oss att känna oss bekväma. Mm. Liksom, det har verkligen visa varit respekt och så där. Visa respekt. Liksom. Och det är ju väldigt koreograferat. Liksom. Mm. Det är så här, en, två, släpp, en, släpp, en, två, släpp. Alltså det är liksom, ett hångel är ju sjukt koreograferat. så att, men det har ju, jag tycker att det har funkat bra liksom. Och jag tycker också det. Jag resultatet blev jättebra. Ja. Det är ju det viktigaste. Som sagt, sjukt bra kyss. Mm. Tack så jättemycket för att ni ville kolla på vår lilla deep talk här idag. Och vi hoppas verkligen att du går in och kollar på Young Royals på Netflix just nu, för den är ute nu. Gå in och kolla! Check it out.